Var den lagom? Mm. Du har inte förstärkt då? Jag brukar alltid göra förstärk. Jag brukar ha så här, Jessica blir jättearg. Jag har så här 2 gram mjölk och 5000 kilo boj. Och då blir det alltid så här nästan svart. Och då brukar jag så här hälla i mer mjölk. Men då räcker inte glaset till. Så då måste jag hälla över i ett annat glas. I ett större glas. Eller i ett till glas om det inte finns något stort glas. Det blir rätt mycket att börja då. Men det gör ingenting.